Og jeg rider det. Nicky är så rider. Nicky är så rider. Gick ju fan innan. Nicky kör med springande bil. Ni kicklar den eller någonting. Ni kicklar den. Jag hatar inte. Får du bara rida. Jag ber. Okej, okay, jag ber dig. Så god jag ber. Kör mer, Mackan. Är det fattig? Va? Du får ju köra så. Mer, fortare. Fortare. Nej, men. Ramla. Vad fan det? Hur fan gick det, Mackan? Han kan få något på stickan eller någonting.